Adam, in och sätta. Framför målvakt, Melvin. Adam, bort det. Stå stilla, Erik. Ett litet jobb, Oliver. Bollarnas kona.
Det är jättebra, vi försöker spela en till. Filip, Filip. Grabbar, de är trötta nu. Nu spelar vi. Kör in, Jack. Ja, Adam utryck. Fan, fan, fan. Albin, du med. Alex, Alex. Tötte. Bra, Martin. Hej, hej. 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 Vi står högt, står högt. Det är rakt, kom lite här. Det är tack. Vi har på bollen, Adam. Ja, Joel. Albin. Gå med, gå med, gå med! Ja, då lider vi bort. Stanna, stanna, stanna! Det är bra, Isak. Hon var vissa. Albin, ta det upp! Håll upp, Albin, bara håll upp! Håll upp! Hitta en yta! Albin, går vi lång hela tiden? De ska vara långt nu! Kom, Alex! Bra, Oliver! Åker du, Oliver? Ja, men snälla! Kan vi få den, eller? Adam, ska du testa då? Adam! Adam! Thank you.
båda. Stanna. Stå på boll! Alvin! Oliver, går du in lite? Isak, stannar du här? Här uppe. Stanna där, Oliver! Kom igen, Rasmus! Anton, aldrig! Nu! Rasmus! Rasmus, vi tar ett byte! Ta oss på din vänster. Titta på boll, titta på boll. Men Melvin, sista 11 nu. Ja. Kom med dig med i spelet nu. Ja, bra Alex!
Eken, jobba ner då, Julle. Du är lite mer mittfältare. Vad ska? Du är lite mer mittfältare i din roll, så du måste jobba ner. Oliver, åker du? Elvin, aktiv så kan vänta på dig. Ja, aktiv Elvin! Fram Albin! Kom in då! Ligg kvar! Kom igen killar! Oskar, ta tag i det nu! Gabriel, våga spela! Elmando, kom igen nu! Framme.
öppen bana. Kör nu, Isak. Gå in, gå inåt. Niklas, in! In, Niklas! Och så kör vi! Kom igen, Nico, Nico, Niklas! Ja, Gabriel! Vinden! Ja, jag ska byta. Jag ska komma igen. Melvin, Melvin! Melvin! Lite så här, nästan mittback på dig! Nästan mittback på dig! Flytta in nu när bollen är där. Flytta in i mitten. Melvin, ligg lite och samla upp bollar nu som kommer. Och så är du med upp spelet, längre ner, närmare Adam. Eken, du kliver in centralt igen. Och så, Leon, du går ut på Ekens plats. Höger. Ja, du blir forward. Ge bollen! Stå kvar, Carlos! Melvin, det kommer komma längre. Nicko också, Nicko hoppar ner lite. Det kommer längre. Vinden blott! Isak? Jason och Niklas. Ner. Bortre, kom hela vägen. Simon, nu är vi med! Eken. Inte på målvakt. Inte vid målvakten. Albin, kom in då. Lukas, kom in. Oskar, nu är vi störst här. Bra boll, Simon. Hej. Kom igen. Anton, kom igen! Gå inte alla! Tötter! Lugn, Gabriel, lugn! Ja, Simon, ta det lugnt! Simon! En minut till, Anton, nu åker vi. Start.
Lugn! Ta in Carlos! Ta in boll! Ta in bollen! Nej, det är bra spelat. Bra fotboll! Vinden! Håll i den nu, Blått! Kör! Hitta ett igen! Spela loss! Hitta ett, Blått! Kom an! Bra, Julle! Ta det framåt, Albin! Bra, Julle! Isak, stick! Kom igen, Isak, stick! Hjälp honom, Adam! Spelaren! Adam,